väska och pengarna innan man åker till Skåne. Vilka finns papper någonting? Men det var bara så långt sen. Det knyter du in ner. Ja. Det var de, ja. Ja, de. Ja, det får du hämta på. Får du bara ha när det är match, Gustav, vet Men du? de kan du nog aldrig ha så. Jag kände på utanför mig. Alla ser inte paketen. Och lite, och sakta. Kom nu sakta. Vad Hej har du. du i dockvagnen då? Får vi se? Passade den? Låsen. Var den nya klänningen? Passade den bra? Ja. Det var ju fin EM-boll. Det passar bra för jag fick fotbollsskor idag också. Jag fick ju fotbollsskor. Och hur bra det är. Nej. Ja, det är sånt där. Får jag se klänningen, Kristina? Så de som kommer först hem där vinner. Ja, vad fin. Med sin Vad bil. fin Den är den från var. mormor. Du vill ju veta hur den var ifrån. Den är från mormor. Den har varit köpt i Älvsered. Klänningen? Ja. Ja. Vad fin. Ja. Ska vi se om det är något i de andra paketen? Här börjar med den. När jag har varit ute lite grann för det. Jag tycker det är lite... Ja. Har du gått lite? Ja, så var det till nästa. Och det var det, titta då. Ett gift. Vad var det i det paketet? Var en klänning till då. Har Lilian varit i Älvsered med? Nej, det är någon annan firma. Det är nog Välgås eller något sånt där. Men ofta var inte med en glassbil från Fia ungefär. Det är Fast den. det, Fick du en fotboll, Gustav? Mm. det är större spel ute som hemma.